Kungarnas gårds teaterföreställning var en hiphopmusikal om att inte ge upp som blev en succé. Den spelades under maj 2011 på Folkteatern i Göteborg. På grund av efterfrågan har det gjorts en film som spelades in under 2 dagar med begränsade möjligheter. Målet med filmen är att skapa en diskussion om ungdomars engagemang, hiphop som främjar integration, föräldrars roll, förortens betydelse och lyfta fram problematiken om det papperslösa i Sverige. Det ska bli fett med showen imorgon. Ja, det kommer bli fett. Den har gått sönder. Har du en till cap eller? Håller den? Det blir helt fel. Det blir ändå fett. Ja, det tror jag. Aldrig träffat kungen ändå. Men vad gör du? Det blir helt fel. Väldigt fort. Ja, det känns som vi har hamnat fel på vägen och hamnat någonstans där bredvid. Jag svärfar när kids blir jagade APK. Blir de haffade från början och det är knappt någon idé. I djungeln är du ensam, en mille känner i en känslan. Sviken av landet de såg med förväntan. Och nu finns inget kvar där att hämta. Med läkarexamen som bara funkar hemma. Dilemma, tänta om, vänta på nästa gång. Saknar din familj, var så länge sedan du träffar dem. För att sätta en bomb över ditt hem, så får du glömma karriären, bygga upp den igen. Finns ingen plats för löv. Knappt man bör försöka, för de ser det bara som papperslös. Och makten gör allt för att hålla det så. Inga vi faller för, dags nu att riva ridån. Det låter... Mamma! Snälla mamma! Men varför säger hon så? Det första hon säger i tvättstugan är att hon såg dig komma springande strax efter skottlossningen i natt. Hur många var ni? Mamma, jag är din son. Ja, men det är just därför jag oroar mig. Vilka var det? Svara. Det var jag, Pablo, Jessicas pappa, mina 2 dagisfröknar, gamla rektorn, Hassan i klassen i butiken runt hörnen. Alltså till och med kungen var där. Ja, du ska inte skämta om kungen. Särskilt inte idag. Dresden, fick du godkänt av rektor? Det ligger en lapp på köksbordet. Dino och hans dansgrupp får ledigt för att tillsammans medverka på invigningen av den nya gården. Kolla själv. Vi pratar mer sen. Dino! Dino! Vad är det, mamma? Vi pratar mer sen. Ja, ja. Hej. Tjena. Hallå, varför måste vi träna här igen? Men de är inte klara med scenen än. Ska vi ta det sen, va? Ja, men vi skulle köra den. Varför är jag så nervös? Va? Varför är jag så nervös? Jag vet, jag, men jag är kissnödig hela jävla tiden. Det känns som jag ska spricka. Nej. Pappa. Kom igen, ett kort samtal bara. Nej. Nej. Varför har du aldrig pengar på din mobil? Men jag orkar inte tanka på den. Hur går det för dig? Ja, bra. Hey. Var det Daniel och Pablo då? De kommer. Pablo också? Ja. Jessica! Jessica, har du inte hört vad hänt i vår gård i natt? En kille blev skjuten! Kom in nu! Jag vill inte att du hänger ute i gården! Nej mamma, jag kan inte. Kom igen, ska vi... Vadå kom igen? Ska vi köra? Vilken? Triangeln. Ja, just det. Ja, men nej, igår så gjorde vi så här. Du stod... Nej. Hallå, men det där är en annan triangel. Vi har typ 3 olika trianglar. Jessica! Okay, vilken är det vi... Jessica! Ah, hej.
Hej, är det här med ett T eller med två T? Här, är det med ett T eller? Nej, två T. Två T? Ja, det ska vara två T på den. Aha. Jag måste skriva om igen. Men vet du vilken, när kommer politikerna? Jag vet inte vilken tid, men de kommer eftermiddag. Ja, okej. Okay. Jag måste hinna och skriva om brevet. Okej. Okay. Ja. Hej då. Kom igen. Jag skulle... Kan vi fokusera på det här nu? Ja, men jag skulle bara hjälpa henne. Jessica! Kom upp! Snälla Jessica, jag blir jätteorolig! Fan Jessica! Vi måste ta lugna din mamma, hon ballar ut totalt. Tänk på ditt språk, inga jävla svordomar. De visar på tv hela tiden nu! Vi gör så här, kolla här nu. Du går upp till din mamma. Och så ses vi här nere igen om 10 minuter, okej? Okay? Och smyg ut så att det blir kaos. Okay. Farouk, du följer med mig. Pappa, jag går med din. Får jag störa dig med några frågor? Kan du vänta? Jag läser bara två rader till. Har du hört något om det som hände på gården här i natt? Jag bor inte här. Jag bor på nästa gård. Ja, men du kanske har hört något ändå. Vadå? Bråk, steg, skottlossning kanske? Jag hör skottlossning varje kväll. Min granne är helt såld på såna billiga actionfilmer. Och när jag somnar om natten så drömmer jag om krig i mitt hemland. Jag är helt immun mot såna ljud. Ja. Ja. Ja, men om du kommer på att du har hört något så vet du var jag finns. Ursäkta, har du tid? Jag skulle vilja ställa några frågor. Lilla polisen. Det här är en stor dag för vår gård. Kungen kommer hit och vi måste städa. Allt måste vara i ordning. Ja, så du har inte hört vad som hände här i natt? Dina grannar har inte sagt något? Jo, en sak. Ja. Köttet på Ica är visst inte så bra. En person blev skjuten här igår. Var bor du? Sverige. Vilken våning? I Sverige? Lilla polisen. Folk blir skjutna varje dag i det här landet. Men det är inte varje dag som kungen kommer hit. Kom igen imorgon. Nej. Hallå? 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 Aj, vi fortsätter då. Var är Daniel? Jag har ringt och smsat flera gånger nu. Han kommer. Varför kallar ni kungar om jag får fråga? Alltså, vi har inte tid. Du är ledsen alltså. Vad sa du? Var någon av er på gården innan? Alltså, ska vi snacka eller ska vi jobba? Vi har bara 5 minuter på oss innan genrepet. Kom igen. Och Pablo, var är Pablo? Han är i skolan och pluggar. Va? Vad tror du? Han är väl hemma och röker på säkert. Han är som en skorsten. Man får hålla på veckan hela tiden. Han borde fan inte vara med mer. Vi får aldrig en sån här chans igen. Gnäll mindre. Tänk positivt. Just det. Kom igen nu kör vi. Thank you.
politiker som kom hit. Tror ni någon går med på att bygga en riktig träningslokal här sen? Absolut, men särskilt med tanke på det som hände igår natt. Är det någon som känner killen som blev skjuten? Nej, var från Lappland. Det står här i alla fall. Så vem bryr sig? Ska vi snacka eller ska vi jobba? Tino! Snälla, hjälp mig. Mamma, jag hinner inte. Ja, men bara till hissen, snälla. Måste du ha storstädningen av? Tvätta alla lakan och gardiner. Det blir lite kallt här, jag vill kolla igen här. Sänk musiken! Det här är inget jävla zoom! Tino, kom hit. Tino! Men du ser, var du vart? Va? Vad säger du? Jag ringde mig då. Vad vilken kungen ens kommer hit? Jessica! Jessica! Vad säger du? Farouk! Va? Vad är det? Stäng av musiken. Vi klarar det ändå. Vi klarar det ändå, man. Nej, nej! Vi lägger ner. Det går inte. Jag ringer och säger att vi inte kommer. Men vänta! Det går inte. Vad är det som har hänt? Daniel är gripen. Polisen misstänker honom för skottlossningen. Hur vet du? Har du snackat med honom? Han ringde mig. Ringde han dig? Ja, eller först var det polisen som snackade. Man, jag fick världens nöje. Jag trodde det gällde mig eller något. Sen fick jag prata med Daniel. Jag hoppas inte att du ljuger nu bara. Nej, vad sa han? Bara att han inte ska komma idag. Bara det, han visste inget mer. Jag har aldrig hört Daniel gråta förut. Hur gör vi nu då utan Daniel? Utan Daniel, ingen show. Och ingen show, ingen träning. Jag ringer Laila. Laila? Hon har tränat och dansat med oss. Hon är inte ens med i gruppen. Vi är bjudna som en grupp. Vi kan inte ta in folk hur som helst. Folk? Laila är inte folk. Och vem vet vilka som är med i gruppen och inte? Det funkar inte. Jag ringer så att vi inte kan. Dino, vänta. Du gör mycket för gruppen. Ibland för mycket. Du måste låta gruppen bestämma. Du klarar det här, Dino. Du klarar det. Dino, lyssna nu. Vi byter ut din och Daniels del av showen mot min och Lailas. Den vi har tränat på. Smart, va? Men, vänta lite nu. Är inte du och Laila ovänner? Inte nu längre. Vad är det för fel? Funkar inte våran dans? Hennes dansstil går ihop med resten av showen. Och hur många av dem som kommer i eftermiddag tror du har sett streeten? Precis. Vi har ett ansvar att inte fuska, okej? Okay? Jag håller med, men i det här läget så är det väl okej att mixa två olika stilar. Exakt. Ja, fine, vi testar det, men jag säger en sak, det kommer inte funka. Laila? Hej, det är jag. Daniel, han är gripen. Jag vet inte. Nej, men därför tänkte jag att vi skulle ha våran dans istället. Jo, snälla. Va? Nej, polisen har patrullerat här sen i morse. Men kommer du? Va? Men varför gick du och din mamma inte till polisen och sa som det var? Jag lovar, jag ska inte säga något till någon. Kom sen då. Okej. Okay. Kommer hon? Kanske, hon mår inte så bra. Ja, då ringer jag och säger att... Jag vet inte ens vad att säga. Har vi bestämt att vi inte ska uppträda? Har du någon bättre idé eller? Nej, jag vet. Eller... Jag kan ju steppa. Pablo! Vad är du och din kreativitet? Showen bygger på Daniels solo, men vi måste inte dansa som honom. Men Laila kanske kommer. Kanske, om hon inte kommer då. Jag kanske kan hjälpa er. Jag har jobbat på cirkus. Cirkus? Åh!
men också för Alexander. Jag visste inte. Det fanns en kvinna, Marie. Mamma? Hon lärde mig allt om att stå för den man är. Ursäkta att jag avbryter den här fysiska träningen här, men vem av er är Dino? Jo, farbror blå! Mannen, du stör tvär mycket just nu. Så vi har alltid haft problem att hitta en träningslokal och nu när vi äntligen ska få uppträda så... Ja, det här tar... Det är bara några korta frågor. Ja, det är jag som är Dino. Vad gäller det? Kom. En av de boende här säger sig ha sett dig på gården i samband med skottlossningen i natt. De kan ljuga så fett mycket. Kan du ta frågorna efter vårt uppträdande? Det här tar bara några minuter, okej? Okay. Är det hon på tredje våningen? Hon är dum i huvudet, jag lovar dig. Det är bara för att jag inte gillar hennes hund. Ser hon bra ens? Jag kan inte säga vem som var vittne. Vittne? Sa jag inte till dig att vi är upptagna? Det här är en stor dag. Ungarna ska uppträda. De har inte tid. Har inte tid? Så, dansa. Sätt igång. Oh, shit. Du är världens fetaste pappa. Okej. Dino. Hur stavas det? David, Ingvar, Niklas, Oskar? Nej. Ingen får störa min son. Över min döda kropp. Ja, men det här gäller bara hör några... Hör du dåligt? Mamma. Jag är en ensamstående kvinna. Ja. Jag kämpar för livet. Jag vill att min son ska lyckas gå på universitetet. Han har inte gjort något fel. Min äldsta dotter jobbar inom vården. Den andra går på universitetet. Dino har 2 VG och resten 1 VG. Tror du att jag är rom? Senare? Bosnier? Jude? Muslim? Arab? Va? Vad tror du? Nej, jag bara... Det spelar ingen roll. Jag är Silvia! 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 Snälla mannen Silvia. Mamma. Jag vill ju bara ställa några frågor. Mamma är inte dum. Hon har ett stort hjärta och 2 stora öron. Det är så mycket jag vill säga men jag hittar inga ord. Gud kommer inte att förlåta dig. Du vill bara ge ett gott intryck på politikerna. Min son får inte umgås med vem som helst. Eller åka var som helst, när som helst. Igår kväll var jag med gruppen hela tiden. Var Daniel med? Jag har sagt att jag var med i gruppen tills träningen var slut. Och Daniel, han är en av medlemmarna.
Silvia, gråt inte. Du såg själv hur vi löste problemet med dansen. Ni har tur som har en son som Dino. Jag har världens tur som har en mamma som dig. Som drömmer om att få gifta sig med kungen och bli drottning. Sluta. Det är ju sant. Hela din garderob är fylld med bilder på kungen. Jag älskar honom. Nej, nu måste jag gå och duscha. Hallå där! Där börjar festen! Men jag tror att det blir lite dåligt väder, alltså. Det är lite molnigt nu. Vad tror du? Ja. Du, vet du, jag har träffat kungen förut. Ja, han är inte. Fast han var barn då, han var inte så gammal, vet du. Han gick på gymnasiet. Så när Laila! Hej! Vi pratar precis om dig. Med två helt nya delar. Vi är där för Daniel, kom igen nu. Kom igen. Du måste lära dig från början. Vadå? Kom. Vadå? Ja. Vad är det? Vad vill du? Vad är det? Vad är det? Kan du... Dino, ja. Kan du hålla tyst om jag säger en hemlighet? Ja, absolut. Laila och hennes mamma... Dino, Laila och hennes mamma var vittnen till skottlossningen i natt. Va? Och när mördaren upptäcker att de har sett allt hotar han dem och säger att om de går till polisen så kommer han skjuta dem. Men de måste anmäla det här ju. Du vet de, men de är papperslösa. De får inte visa sig, de får inte synas. Daniels liv står på spel, hela hans framtid. Om de går till polisen så blir de fast själva, de blir utvisade. Ja, det känns som vi har hamnat fel på vägen och hamnat någonstans där bredvid. Jag svär för när kids blir jagade APK blir de haffade från början och det är knappt någon idé. I djungeln är du ensam, en mille känner i en känslan. Sviken av landet de såg med förväntan. Och nu finns det inget kvar där att hämta med läkarexamen som bara funkar hemma. Dilemma, tänta om, vänta på nästa gång. Saknar din familj, var så länge sedan du träffar dem. Från att släppa en bomb över ditt hem så får du glömma karriären, bygga upp den igen. Finns ingen plats för löv. Knappt man bör försöka för de ser det bara som papperslös. Och macken gör allt för att vara det som. Hörru, kan jag hjälpa dig med något? Har det hänt något? Ja, är det något du vill berätta så vet du att du kan berätta det för mig. Vad är det? Ingenting! Ingenting. Har man inte sett något? Har man inte hört något? De vet ingenting. De säger ingenting. Ingenting. Vem ser den här då? Vad är det med henne? Skit i det, vad är mina skor? Hur är det? Så jag är nervös. Kom igen, vi har inte så mycket mer tid att snacka. Det är lugnt, det kommer ordna sig. Är det Daniel? Nej, det är min storebror. Det blir för fint om jag använder den här musiken. Men mamma, det är hiphop vi håller på med. Ja, men det finns en annan kraft i den här musiken. Mamma. Tänk alla journalister och tv-kanaler som kommer komma. Kan vi ta en paus? Paus? En liten. Vadå paus? Med där. Ta en hallå, kom tillbaka här nu. Vi måste sätta allting, de tre sista stegen speciellt. Kom igen nu allihopa. Allihopa. Kom igen, vi kör. Det är Mori som ställer upp och gör detta, Laila. Men vi måste kontakta polisen efter showen. Hej! Hallå? Ja? Allt under... Va? Men... Okej, okay. Ja, vi ses sen. Är det något nytt? Mitt tal blir kortare och kungen kommer inte. Han har fått diarré. Men, varför har jag sån otur? Hela tiden! Mamma, jag sa ju till att det var onödigt att tvätta alla lakanen idag. Det viktigaste är ändå att politikerna kommer. Och alla tv-kanaler. Madame Silvia, kungen är inte så viktig. Dino, gå och gör ditt jobb. Vi kommer bli kända. Då får du träffa kungen en gång om året, minst. Ja.
Mamma, tänk när du sitter där på en jättestor fest i dina finaste kläder. Ha? Och så får du träffa kungen hur mycket du vill, för han sitter på den här sidan och så har du statsministern på den där sidan om dig. Vad ska du med kungen till? Du vet att Hassan i kassan är fett mycket snyggare. Jo, han har ju mustasch och grejer. Mamma, kom igen nu, inte ska du gråta. Kom nu. Kom, det blåser också, kom. Kom nu. Nu är det jag som är kungen. Drottningen. Kungen. Drottningen. Kungen. Drottningen. Kungen är bara en titel. Det kan vara båda för män och för kvinnor. Så vi kör vår egen definition. Och då är det jag som är kungen. Drottningen. Jag lägger dem här då. Alltså jag vet att det är trångt, men vi kan inte klaga. Vi får bara göra det bästa av situationen. Vi får ta bort allting så länge bara. Flytta på grejerna. Wow, vad fina tröjorna är. Hur är det? Så jag är nervös. Det läser sig. Kom, gå bra. Jag tror jag den. Ja. Är den tvärfin? Här är vi. Ja. Pablo. Ja. Daniels, ja. Men vi måste ju kontakta polisen och säga att vi har bevis på att han var ute och måla igår. Måste vara säkra på att det är Daniels mannen. Det är Daniels, öppna och kolla. Nej, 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 nej. Vi får inte. Polisen kan öppna. Men skaka på den och lyssna. Absolut inte. Ni är inte kloka. Det kan vara vad som helst där inne. Rör den inte. Skaka den inte. Jag är helt säker på att han stängde ifrån sig när han hörde polisen. Daniel! Men var är du någonstans? Hej, det är Daniel. Asså? Okej. Okay. Ja, alla hälsar till dig. Nej. Vi hörs sen. Peace. Och Daniel? Det är någon som har ringt in till polisen och vittnat om att de såg honom igår kväll när han var ute och måla. Han är inte misstänkt för skottlossningen längre. Fattar du eller? Ja, bra.
Men i så fall, varför släpper de honom inte då? Ja. Nej, men nu sitter han ju häktad för att han var ute och målade igår. Ja, när jag fixar på gården så hittar jag den här slarviga ungar. Var hittar du den? Där. Oj, tiden går så fort och jag är inte klar med allt som ska göras. Varför släpper de inte Daniel? Varför kör de inte hit och de med polis och kör tillbaka honom efter dansen? Han sitter häktad. Men han har väl inte skjutit någon? Nej, men det fungerar inte så! Du! Jag förstår exakt varför du blev polis. Ni är robotar. Robotar. Det är en jävla tur att det finns poliser som vi. Inte en enda klottrare har väl bidragit med skattepengar till rengöring. Jag gillar ungdomar. Jag gör faktiskt det. Jag gillar er. Det var därför min chef placerade mig här som närpolis. Ungdomar tvingar mig att tänka lite extra. Men när jag jobbar så måste jag hålla mig. Ah, nej, nu tar vi det lugnt här. Så oskyldiga är ni nog inte. Och du, Pablo. Hur många gånger har inte jag arresterat dig för you know... what? Det var en gång, shit. Alltså. Okej. Grabbar, nu kör vi. Sista gången. Grabbar. Okej. Allihop. Okej, allihop. Vi kör sista gången nu. Nej, right, var var vi någonstans? Om vi har publiken där så ska vi stå här. Du, jag är rädd. Varför att? Har det hänt något? Har det hänt något? Laila, kom då, vi har inte tid. Är du rädd för någon eller är du bara nervös? Ni får uppträdande. Men det är helt normalt, vet du. Du är bra. Du är bra. Fortsätt. Kommer det gå i eftermiddag, tror du? Det kommer gå bra, tror jag. Det blir bra, eller hur? Ja, vi får se. Det är skitbra. Jag hoppas alla kommer här. Och hoppas att han kommer här och alla kommer här. Det räcker. Det kommer gå bra. Dino kan sin grej, Pablo kan sin grej, även om han är lite borta. Ja, det är skitbra, alla kan sin grej, alla kommer igen idag. Skit, alla är glada, alla skitbra, skitbra. Hej. Ja, som sagt. Det kommer att gå bra. Jobba. Det räcker nu. Men, så, vi måste jobba. Dino, ja. Hur var det skillnaden att träna där och här inne? Eller ja, det är mycket bättre att få inomhus, men det är ju fattigt för att det är för litet bara. Behöver en riktig träningslokal. För att visa våra skills och missa more space. Vad kallt det är. Du tar det från mitt håll till slutet av showen. Okej? Okay? Yes. Men ta på er showkläderna först. Ja, och städa. Städa, och städa undan, ja. De lådorna där och ställa dem. Den stolen också. Okej, okay, tysta nu. Är det sant? Är det sant att folk från hela stan är här idag?
Är inte det fantastiskt? Jag menar, vem kunde tro att jag som var född och uppvuxen här skulle stå och välkomna er en dag som denna? Ni är alla välkomna att dela våran glädje. Och med politiker som sitter på cashen ska vi bygga en riktig träningslokal här. Så ni kan komma och träna med oss. Vi vill även bygga en laglig väg för graffiti för att minska skadegörelsen. Jag önskar att min bästa vän Daniel var här idag. Men han sitter häktad för att han med graffiti skrivit välkomna till gården. Hoppade han rätt att uttrycka sig? Laila! Laila, ska jag ringa din mamma? Vad är det som händer? Det är så dåligt. Laila, snälla, jag får ringa din mamma. Här är kronan, kungen. Inte nu, det är för kallt. Varför kallar ni kungar, om jag får fråga? För att vi kämpar, men alltså, kan vi ta det senare? Alltså, lite problem med. Laila, hon mår dåligt. Snälla, kan du filma inte nu? Vi hörde att kungen inte skulle komma, så vi tänkte... Tillsammans, vi döper gården själva. Mina damer och herrar, välkomna till kungarnas gård! Thank you.
detta blev ett bakslag förstår inte det riktigt. Därför att vi har försökt i den här stadsdelen. Och vi har försökt med två mord under några timmar och inga är gripna som polisens misstänkta. Polisens utredning pågår och ingen vet om Laila blev mördad eller om hon blev skjuten av misstag. Alla dansade över chocktillstånd. Precis allihopa, till och med jag fattar ingenting. Jag var bara där och bara kollade på. Lailas mamma som är papperslös behandlas just nu på sjukhus efter chocken. Hon kommer att utvisas från Sverige. Polischefen säger, vi ser ingen koppling mellan de två morden. Ja, det känns som vi har hamnat fel på vägen och hamnat någonstans där bredvid. Jag svärfar när kids blir jagade APK. Blir de haffade från början och det är knappt någon idé. I djungeln är du ensam, en mille känner i en känslan. Sviken av landet de såg med förväntan. Och nu finns det inget kvar där att hämta. Med läkarexamen som bara funkar hemma. Dilemma, tänta om, vänta på nästa gång. Saknar din familj, var så länge sedan du träffar dem. För att sätta en bomb över ditt hem. Så får du glömma karriären, bygga upp den igen. Finns ingen plats för löv. Knappt man bör försöka för de ser det bara som papperslös. Och makten gör allt för att hålla det så. Inga vi faller för, dags nu att riva ridån. Det låter...